Nu kör vi ett litet test här med ratten, om det går bättre eller sämre. Jag har väl över ungefär 2,5 timme innan det här, så att säga. Och nu har jag kommit på plats, vad var det, 11 tror jag, 9 eller 11, 10 någonstans där. Och jag ska försöka, det är ganska hög svårighetsgrad tycker jag själv, det är 70 av 100 är det väl. Och jag ska försöka att inte stirra i kameran, för jag har lampa där som blir förblindad där. Men jag ska försöka att inte göra bort mig helt i alla fall. Så får jag se hur det går. Det här blir spännande. Gå inte på mig där bak då. Ah, fan. Då ska lämna tillbaka på sig hård. Jag kör om då. Så är jag. Jävla Hunkenberg. Åh. Oh. Har jag förstört någon vinge nu eller? Kalla däckan. Eller dålig förare, det är jag alltså. Train
DRS, vill du ha DRS här? DRS is now enabled. Ja, nu är det. Han är snabbare än Hulkenberg alltså. Bara han kunde flytta sig. Se. Jag håller på att köra in på honom. Kör in i honom hela tiden. Oh! Körde in i väggen istället. Om jag tar instant, om jag kan undvika det. För det är så kul att ha dålig vinge precis i början här, men jag väntar kanske för länge. Jag väntar för länge. Okej, då får köra med den här dålig vinge. Ja, det är rätt samma. Det hjälper inte mycket. Ja, nu får jag lida av dåligt grepp resten av i alla fall fram till det går stopp. Och nu kommer jag ur rytmen, koncentrerar mig inte. Åh, det känner direkt det dåligt grepp. Hur skadad är vingen? Är den röd eller? Jag måste titta snart. Gul, det är illa nog det där. Pan. Och här, ja. Fuska lite där igen. Och där var emot kanten. Ja, där får jag fasiken ta en instant. Nu får jag skärpa mig, jag ska inte snacka så mycket. Kanske vinner på det i längden. Thank you.
tappa lite där, känner jag. Åh, jag brasar för sent. Hoppas att jag får en varning. Nej, jag tror inte. Jag ser ut som att jag tar kurvorna ungefär likadant varje gång, men jag känner liksom i ratten också att ja, det släpper lite här och var och då blir man lite skraj. Man känner liksom mer med ratten. Det är full koncentration hela jävla tiden. Jag kan ju knappt säga det här. Jag kan inte prata samtidigt som jag kör, det går inte, det är kört alltså. Kanske knappa in på hulken här. Så ser det bara så ut för en långsam del på banan här. Körde in i muren igen, för jag snackar så mycket skit. Åh, helt ur rytmen. Och se. Det är Ricciardo, håller på att köra om med det. Eller kör han inte på? Okej, kul. Nej, för fan, går inte på nu alltså. Så nu har jag ju sämre däck också, eller däck som är hårdare däck. Så det kommer gå lite långsammare av den anledningen. Och av vingen tänkte jag säga, men det... Den har jag bytt. Här ligger jag 17:e plats, fy fan. Ja, det är några som ska gå i depå också. Aha. Oj, jävlar. Vilken jävla tur att jag kommer köra igenom dem som står på banan där. Fan är det som kör, jag ska catcha kun där eller vad heter det? Pascal has come into the pits now.
den kön då? Den ligger strax fram, här framme, va? Nej, det är säkert spelbil. Vi tar det lite lugnt och sparar soppa och sådär. Jag vill inte hålla på gasen så här. Varv efter, hur fan är det? Catch safety car Q. Jag håller på. Va, vad märkte. Ja, ja, det är bara att köra på för att se vad som händer. Kör in i väggen istället. Det var ju jävligt bra. Skada inte vingen av jävla tur. Klampars. Försöker hålla ett jämnt tempo här. Det ska vara så jävla svårt att lägga bakom en säkerhetsbil. Soppa åt gången där. Men jag kör så långsamt ändå. Jag tror det räcker. Men det är skitgrymt med ratten i alla fall. Det känns jävligt bra. Det är ett av de bästa köpen alltså på länge. Vet du, nu har jag väl... Ja. Jävla lång kö här alltså. Vad fan nu då? Va? Kör den om mig sådär? Vad kör du rakt igenom? Vad fan var det för något? Där buskar jag ordentligt, fan. Missar bra puppen helt. Det kanske inte är någon idé att liksom köra på åt helvete för att kommer jag ändå inte upp, utan det är bara att hänga på huset där bak.
för sent. Ratten, jag kör den på 110 av 150 när det kom till styrkan i force feedbacken. Det är ganska lagom, kanske lite till vår dag. Det blir svårt att köra med för lätt force feedback, då känner man liksom inte när det släpper. Det ska vara lite så att man måste ta i lite grann så här. Har det och jag kör på fullt några gånger, då får man verkligen hålla i då. Det är kul som sant, men det blir jobbigt i längden att köra sådär på 150 av 150. Så 110 är väl hyfsat. Här drar det som fan. Känner man direkt om man klarar att hålla i där. För gör man inte det, om man har dålig vinge eller något, ja, då känner man ju ratten, det släpper liksom. Då får man hålla igen lite, då får man släppa på gasen. Så, som du kanske ser, koncentrerar mig inte riktigt. Ja, det är snabba kurvor, där drar det ordentligt. Det är det som är kul. Där igen som du såg. Inte bra. Det är aldrig bra. Och på den igen. Ja, vad härligt. Fan, är det däcken bara blir dålig eller vad är det? Nej, det är jag som kör dåligt såklart. Jag ska inte skylla ifrån mig. Vilket varv är uppe på nu då? Står 15 av 20, okej? Okay? Ja, men det ska vi gå. Fan, jag blev. Ja, det sa han. Precis. 9:e plats. Ja, det är väl ingen press som vi inte på. Så jag kan inte ta några platser mer för att kör om på den här banan, vet du. Nej, det vågar jag inte på riktigt. Jag har gjort några omkörningar här faktiskt. I slutet på tunneln där. Eller ner på backen där efter tunneln. Där har jag gjort ett par hårdiga omkörningar faktiskt. Oj, där släppte det, kände jag. Pan. Den här kurvan som Verstappen körde in i, jag gjorde... Oj, nej fan, det där var inte bra. Koncentrera mig inte, snacka för mycket. Jag gjorde ju en repris på året innan, det var 2 år innan då. Jag har faktiskt inte kraschat i den kurvan någon gång tror jag, men
Det lär väl hända någon gång. Släppa ett var kvar bara. Ja, jag kan nog inte åstadkomma någonting tyvärr alltså. Och nu kör jag på en. Oh, det gjorde jag. Men jag klarar av ingen. Nu måste jag lägga på som fan här. Jag kommer göra bort mig. Ja, ja. Fan, det släpper som fan där. Annars hade jag kunnat. Jag ligger lite närmare. Ska jag chansa? Jag gör det. En varning åkte jag på. Inget straff, bara varning. Perfekt. Ja, en omkörning, även om det var ful. Det var ful omkörning, det var synd. Och nu han på mig, jag kände han körde på mig baken där. Jag kände så, det kanske inte var så. Bilar rätt steg. Inte så dåligt, men nu får jag fan med skärpa. Nej! Åh, på väggen där!
ja, jag klarar det. En kurva kvar. Ja. Oj. Vad blev det? Var fan kom jag? Jag står det. Femma står man. Ja, det var några hårda jävla omkörande i slutet. Det var lite för tufft kört, men... ja, fan, jag klarade mig utan straff i alla fall, så att... tufft. De fick nog problem med däcken där i slutet. Det var nog det som var, gjorde att de föll tillbaka lite. Föll bakåt lite, heter det. Så jag kunde... Jag höll mina däck ordentligt i trim, så att jag klarade att köra i fatt dem. Jag kan ju acceptera så jag kan snacka lite. Ja, det var bra. Men jag hamnade inte på pallen, det var synd. Men man kan ju få allt.